då? Är du sjuk? Jag har nattat. Va? Vad ligger du där för? Hallå? Hej! Vad ligger du där för? Upp på den lilla kajt. Kom upp, varför ligger du där? Hä? Hej, varför ligger du där? Upp med dig nu. Jag har en lapp bakom mig. Vad sa du? Jag har en lapp bakom mig. Vad är det för lapp? Vad står där då? Vad står där? Du får ju så ju. Du ska inte ligga här så länge. Nej, upp med den här. Det är ju svärt. Upp med den här. Det är kallt ju. Det här är okej. Är det? Ja. Jag kommer snart och tittar till dig.
Jaha, okej. Är det säkert? Mhm. Är det säkert? Ja. Yeah. Bra. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket.